Jag ska skriva talet 340 som en produkt av tre olika faktorer större än 1. Och för att göra det så tänkte jag att jag gör en liten ruta här först. Och så tänkte jag att 340 kan jag dela upp det i ett antal tal. Jag ser att 340 det är slutar på nolla. Så det betyder att det går att dela med 10. Alltså jag får 34 där. Så talet 340 kan jag skriva som 10 multiplicerat med 34. Sådär. Talet 34, det är ett jämnt tal, så det går att dela med 2. Så talet 34 går att dela med 2. Och då får jag 17, va? Det är 17. Så talet 34. Vi har en liten dålig 4 där. 34, det kan jag skriva som 2 multiplicerat med 17. Så där. Och talet 10, det kan jag dela med 5 eftersom att det slutar på 0 här. Och det är lika med 2. Så 10 är lika med 2 gånger 5. Så där. Det här är mitt förarbete som jag använder mig av när jag ska lösa den här uppgiften. Då kan vi tänka oss att talet 340 då, jag ska skriva det som tre stycken, en produkt av tre faktorer. Så då kan jag använda mig av 10 här. Och istället för 34 så skriver jag 2 gånger 17. Då får jag 10 gånger 2 gånger 17, det är 340. Och vi kan titta. Det verkar stämma. Och så sen kan vi ju ta och byta ut den här 10 då mot 2 och 5 istället för jag gjorde med 34. Så får jag 340 är lika med 2 gånger 5 gånger 34, sådär. För 2 gånger 5 gånger 34, det är också lika med 340. Så. Sen så skulle jag kunna tänka mig att talet 340 går att skriva som om jag byter ut 10 här mot 2 och 5. Om jag byter ut 34 mot 2 och 17. Då skulle jag kunna multiplicera ihop tvåan där med den tvåan och få 4. Så att jag får 4 gånger 5 gånger 17. Det måste också vara 340. Sådär. Eller finns det något ytterligare alternativ? Jo, om jag multiplicerar 5 och 17 med varandra. Så får jag 85. Så då kan jag skriva 340 är lika med att ha den multiplikationstvån och den multiplikationstvån. Så 2 gånger 2 gånger 85. Där har jag också ett sätt att skriva talet 340 som en produkt av tre faktorer. Så där, det har jag gjort det på fyra olika sätt.